Tjena, tjena allihopa. Välkommen tillbaka till Back to School-serien. Back to School, tillbaka till skolan, som man säger på engelska. Ja, denna gången vill jag berätta hur jag känner inför sista året på Kungsmal. Hur känns det? Jo, det känns helt galet, nervöst. Nu när jag sitter och spelar in, så är det då 2 augusti. Jag har spelat in nu mycket i förväg, om ni undrar. Så det är lite oklart när alla videos kommer komma upp på det. Ja, för jag vet ju inte. Jag har ju inte gjort vaccinerat mig än. Och jag ska så kanske vara hos moster Johan. Vi får se. Ja. Sen så ska jag göra något annat imorgon. När den 3 augusti för mig. Ja. Det är ett litet tag kvar till skolan för mig. Men för er är det mycket närmare nu. Och när jag har lärt ut den här. Då är det skolan väldigt nära. Ja, hur känns det inför skolan? Jo, lite nervöst. Bara sista året. Mycket APL i 4:an. Ja, det blir väldigt mycket. Vi får se hur det går. Ja, annars känns det rätt så bra. Ja, sen tar ju studenten nästa år. Ja, så här, jag har snart gått 4 år på Kungsmal. Ja, det är helt sjukt. Ja, hur känner ni? Hur känner ni för inför sista året? För det vill jag veta. Så hörs vi nästa video. Säger jag gilla, kommentera, prenumerera, sätt på ringklockan, dela, så missar ni aldrig nästa video. Glöm inte bort din väst. Ha det bra. Hej då.